YouTube video. Jag vann nyss just den här bilen. På Queen. Satan. Vad fan, jag har ju den redan, behöver inte den. Jag vann. Jag vann bilen igen. Boysaki. Egen video här med mina kvinn. Spelar in här. Carmit. Här fin. Den här är Pergolan. Vad tror du? Carmit här. Grottigt här ligger det då. Och där. Och vad fan. Mupp. Förstör. Pressar dem också. Morse Mutual. How can I be of service? I'll do my best. Joker. Man, han fick inte betala. Ja, han fick betala. Så åker jag hämta min. Hallå. Jag vann den här Vann Neo. Så egentligen kan jag inte sälja min gamla Vann Neo. Spara de bilar jag vinner. Mina säljer jag bara. Okej. Tillbaka då! Gjort bilen på mig. Fan ändå! Tillbaka med det! Jag har inte plats med honom vidare. Fan! Man, Joker, man. Jag är i Pessimo nu. Och hon tjej vi ska race för det. Okej, han kretsar över mig här. Satan. Den här videon kommer att komma upp efter att du vill spinning och sånt. Fitter och sånt. Fan. Vad händer det här?
Där. I'm on the clock. What you want? Some wheels? Neo. I'll bring it to you. Vad var det som Neo gjorde? Se hur jag hade... Han är bilen. Här är min vajsa Neo. Kan sälja den här? Plats bara. Det är min vajsa Neo. Vad ser du sig på? Vad är det här för saker? Du ska sälja de bilarna med vann. Nu säljer jag mina vann. Jag har hunnit att kunna sälja. Äntligen är jag på. Jag får det hålla på. Där är han min. Här är Vann. Vann Vajsa Neo. Vann Vajsa Neo. Här är jag som är Vann. Som är Vann. Här blir det Vann jag. Lucky Wheel. Vajsa Neo. Så den har den igen. Jag borde sälja mer minst bilar. Så jag har inte plats för fler bilar. Inte plats. Säkert. Jag har inte plats för fler bilar. Jag rullar. Ska jag sälja mina vinstbilar eller? Det är ingen kul. Det är ingen kul. Där. Hej, jag jag vill egentligen spara när man ringer. Jag har inte plats. Fler bilar. Här. Jag får inte alls lika mycket för minst bilar man får för
Lascia aperto. In the Platz. Siccome la mia non so. Ma proprio con la cosa. Ma con la shop of flare properties. Con la shop of flare properties. Con la shop of tea bit of all gone still. Siccome la mia update DLC in comune. Nia DLC in comune di sempre. Cops and Crocs. Ma bilar storage till det också. Mitt från ha lite garage. Extra garage. Vänta. Har jag den här igen. Vi kan sälja så här. Noll! Den säljs för noll! Man kan inte sälja den ens. De säljs för $0. Vad är det för något? Skitbilar. Vad händer här? Fan, blir jag här? De säljs för $0. My story here. Säljs för $0. Ska man sälja dem man har köpt?
No, spara till mig till. Dealers inkommer. Jag får ett polis garage. Frida. Får ett polis garage. Han har fått en bil jag inte har. Den där Bennis-bilen. Den har jag inte förut. Den har jag kunnat vunnit istället. Så jag ska få vinna den här. Jag ska få vunnit det här. Som jag redan har. Onödigt. Om bilen svarar att han måste ha plats så säljer jag den här. Men nu är det. Säljer jag den. Så jag gör jag med alla vinstbilarna. Hon behöver plats. Jag vill ha en vinst via. Därför. Vad tror jag har? Sticker jag har. Fan, tror jag har det heller. Äkta tror jag har det. Tror jag har det. Jag börjar muppa dig för att som står upp och muppar dig. Så snäpp på dagen. Så vad är det här? Så vad är det här? Bilen på flight mode. Så jag kan, att jag kan snäppa det. Snäppa dagar. På. Du så stor. Ja, det ska jag göra. Emma måste skriva till Emma.
찔라. 아가 찔라. 랩스토어. 오빠. 我跟你讲一下 Buuuuuuuus is back. He's back. Buuuuuuuus is back. Shrooms. Fuck it. Jag vann en bil som jag redan har. Jag har redan en bil. Jag har redan en bil. Jag har redan en bil. Jag har köpt den förut. När den kom ut. Det är inte att sälja vinstbilarna här. Kommer flera in här? Mer folk! Ska mer folk in? Ska mera folk? Bäck. Vinna eller försvinna. Picken står. Här är jag. Kom igen nu. Det märker ni snart. Sprank. Är det play? Ja, nu kör vi! Bra grejer. Pitar.
då bra. Så hoppar jag där. Så hoppar det. Fan. Stämmer. Du vet, vända. Kom igen, vända. Vända lätt. Driving skills. Vända. Tryck på R1 när ni ska svänga. Och så kör C-Wheel ska man trycka på R1. Bara spåna in. Respawna. Backa tillbaka. Duktig. Jag väntar. Vad tar man här? Kom igen då, cykla fort som satan. Cykla fort som att han... Cykla då. Tutsikel. Sin stuntar. Fan då! Klocka inte med grejer. Klockan är jag tror. Jag cyklar på då. Cykla med varandra. Här kul. The Little Pond. Heter det. Fan då. Runkvast kör. Racet heter The Little Pond. Ja. Racet heter The Little Pond. Det är ingen att tänka på att köra här. Musiker kör här. Här kommer du inte köra annars. Det är svårt att åka här annars. Det är mest kört. Man kan inte ha cargo bob förstås. Har man cargo bob kan man ta en sån där hit. Men precis. Fat man. Det är någon här bakom. Någon är kvar här bakom. Alla ska i mål. Jag fick bara 1470 dollar. Vad fick han då? Tutte fick.
Il faut les enchaîner. Appuie, ça laisse. Det var länge sedan man körde det här, sumo-remixen och grejer. Jag har inte sett folk göra det. Vad länge nu? De grejerna. Hon grejer har inte sett folk göra på jättelänge. Jag skulle bygga nya race. Jag just hade fler race på gång. Efter den här videon avslutas så ska jag göra ett. Det är racen jag tänkte på. Air race och... Rumpa står. Ståsrumpa. Thunder in Paris. Thunder. Hej. Fan, man var bara 5 sekunder. Satan. Man kan bara vara 5 sekunder. Man kan vara bara 5 stycken här. Typiskt. Det måste jag ändra på. Så man kan vara flera. Vilken? Ja. Vad kul. Jag vet inte vilka gamla garagen som står här. Jag måste ändra det här. Man kan vara fler spelare. Det är max. Man kan vara max 5, men man ska ändra det. Så kommer man minst 10 i alla fall. Nu blir det kul. Sea shark in the pond. Abyssa! Åh. Under vattnet. Tutt det är skönt.
Sorry. Fast. Läskigt att det är trevligt. Men det är mycket svårare. Det är svårare då. Det är svårare då. Kör. Vänta på er. Jag också. Driving skills. Så vi får R1 som svänger dig. Det tvärsväng. Så här. Wow. Vad håller in R1 som svänger dig. Ja, här har han bakom mig. Han visar sig bort. De visar sig bort.
Hey, don't get out of here, dog. Please. Joy, a book for the race, I don't know it. Skyway. Finally, got the fun. I booked water and race for the space hockey. I booked a short race for the space hockey. Oh. Hey, bye. Encompassing what the it is. I couldn't show space docking. The Venus was a smart kid stuff. Couldn't show that, it's very... Jesus. The book program for Venus. Yeah. Hey, dog. Wait a minute. Come here, boy. Get in there. Shut the shining. Bathroom, you lift. The assist. One left. Left. No one assists you. No one assists. At least I didn't put it in. Actually, yeah. What is the big one else? Let's go.
Come in there, Sean. Gosa, put one there. Come here, Gosa. Do you need one? Come in. Some water. I don't fuck anything. There's another one. Come in there. Gosa, put one. I think he had a pair. So anyone's here? I'll spot it, it's more race. I'll show my first, speaking as much as speaking free, it's going to be a storyboard. Don't get there. Broken ruiner. Come on, come on. Rust, why is that rusty? Rusty ruiner. It's a struggle. Spawning her. Pizza. Pizza. In spawning speed. Well, he there is. I thought that was a fun one. Ebota.
Alors ça. Jesus Christ. Jesus Christ. Pardon. Je vais visiter quoi? Enfin bon. C'est quoi? Ah, sink. Grandpa. Stolp. Ah, sink, sink. Lumpur. Kameran, andra är kvar då. Tulta. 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 Alla vänner inne. Jag har kört clown race. Har också kört. Parkour race. Svårt. Det här är kul. Det här är roligt. Här är kul det. Oj. Här händer grejer. Nu får ni se vad ni kan köra kul grejer här. Kommer inte ihåg vad andra ni ser. Vad snöar! Det snöar roligt. Kolla vad det är bilen när jag byter om. I bil. Nu då? Den här bilen som finns. Den här bilen finns en free mode. Nej, story mode.
You know, with all the Pepsi and all your and that'll be the cutscene, sort of. It's all snub. All snub. Go stick trousing me. How come I just kind of forgot? There's more duck race there for you. Ingen. Finns det här? Det är tåg igen. Nu blir vi tåg. Det här ruiner kan man inte kunna köra. Det får story mode någon sån här cutscene.